Upp trälar ut i alla stater. Oh crap, jag har valt ett mekaniserat däck på en väldigt, väldigt platt karta. Och ja, jag vet inte hur man markerar, så det kanske där. Jag tar Dimitri. Så. Jag har aldrig riktigt att se. Typiskt. Vi kör Finland Strong på det. Så, då har vi fått Dimitri, vilket var det jag ville ha. Och då ser vi till att vi har bra pansarvärn med oss. Jag tror faktiskt att vi plockar med oss några av de här också. Lyckades jag dessutom plocka bort mitt bra pansarvärn, men jag tror inte vi ska ha våra elites, utan jag tror att vi faktiskt ska spara lite på krutet och rulla in med BTR-er. Får se nu här, en T-72 Command Vehicle och så lite luftvärn. Jag tror att jag faktiskt kan plocka med åtminstone en av mina marksmen för det. Och alltså jag kan ju plocka med två stormvagnar, så får vi helt enkelt se hur det går. Det kan gå bra, det kan gå skit, men jag har tillräckligt mycket för att verkligen barrikadera den där byn nu, och det är liksom det jag hoppas på. Var är min FB då? Jag hade inte placerat ner någon FB. Nästan värt att skaffa däck i den här sortens spel man inte har ett FB. Jag tycker faktiskt om Launch Battle. Så 30 sekunder kvar. Och jag har lyckats synka lite med mina vänner om att jag tar Dimitri. Således är det bara att vänta på att våra fordon hamnar på kartan och anfallet börjar. Det är 10 sekunder kvar. Vi har en marksman, så vi har, vårt luftvärn är inte sådär jättebra. Men vårt antipansar kommer vara desto bättre för det. Således. Alla finska enheter ska rulla ut. Rulla ut och rulla på. Skynda på era idioter. Era fordon klarar väldigt mycket. Och ni ska rulla ut. Kom igen. Rulla, rulla, rulla. Som tur är, som är mina BMPs, de lite snabbare fordonen, de tar täten. Men jag borde ändå ha gjort som den här killen, helt enkelt parkerat enheterna här istället. Jag hoppas också att vi inte får helikoptrar. Massor av helikoptrar, men den här killen har ett kroatiskt däck. Vilket innebär att det här blir en helikopterfight med mellan helikoptrar som är väpnade med luftvärn. Dock så kommer några fiendens helikoptrar in mot Dimitri. Vilket gör att försvaret av Dimitri kommer bli knepigt. Men jag tror att jag har tillräckligt mycket infanterieldkraft för att helt enkelt bara trycka ut de förbannade jävlarna därifrån. Dessutom så, men jag tror att min marksman får röra sig fort dit. Samma sak med mitt command vehicle. Mitt command vehicle får vänta. Jag tror att fienden, hans helikopter, har precis släppt av infanteri.
får se. Vi placerar er här. För att... Ah, typiskt. Jag gick för nära. Men mina BMPs får helt enkelt fortsätta rulla. En helikopter har dessutom nedkämpats, så allt är väl på den. Var redo att lasta ur så fort vi når husen. Okej, så Sturmis, ni kan få gå dit. Om ni har bränsle kvar till det. Urlastning sker. Inkommande fiender, andra flanken. Men vi har tillräckligt mycket infanteri här för att kunna säkra upp. Kom igen. Plocka patricierna. Kom igen. Skynda på. Utmärkt. Vi nedkämpar fiendens motoriserade infanteri. Lastar ur. Åh, det är fiendens elitinfanteri dessutom. Dessvärre så har inte vi så där jättemycket skydd mot flyg. Okej, kör in. Marksman, du placerade dig på torget där. Jekari, du dit. Avancerat pansarvärn där. Ska vi se nu här. Fiendens Zelda. Vi kan faktiskt placera en BMP där. BTR-erna får stanna i byn. Här killen ger mig väldigt bra eldunderstöd faktiskt. Fler helikopter på väg dock. Jag tror att jag vill ha lite flyg redo. Jag menar just in case. BDR-erna kan faktiskt lasta ur sådana här Dekaris. Kan ni få stå där. Den BMP:n kan få stå där. Och så flyttar vi in... flera luftvärnsbatterier som kan hjälpa till att täcka upp här. De ska också få logistikförband. Och den här stället är i princip säkrat. Så förutom att vi nog ska säkra upp med lite eldrörsluftvärn också. På den. Ha! Vi sköt ner en helikopter med pansarvärnsrobotar. Nice. Det där är våra killar. Så allt väl än så länge åtminstone. Okej, flytta upp en marksman. Och sen så på flygen. Så vill jag nog ha ytterligare två av dem där. Egentligen borde de inte så jävla nära, så jag flyttar faktiskt mina BDRs framåt så att de får agera främre spaning. En Viggen. Viggenplanet var lite väl långt bort, så det, vi skippar att angripa det just nu. Men jag konsoliderar här och vi ligger tätt och jämnt före i ledningen. Vi har gått över floden på vissa ställen också. Vi har en AJ. Ja, typiskt. Frågan är om jag kan plocka den där JA-37an. Nej, vi försöker inte. Vi bryter. Jag säger det igen, vi bryter. Får hoppas att jag inte förlorar min F-18. Nej, det gjorde jag inte. De stack. Det var dock en Kurnas på väg in. Och den oroar mig något.
Vi kan inte plocka in en till sån. Fast vårt luftvärn kanske plockar den där kurna sen, vad vet jag. Nej, den var till för att plocka vårt luftvärn. Vi plockar in ytterligare en Hornet, så får vi se om fienden hinner reagera på att vi tänker skjuta ner hans flygplan. Kurnasen bekämpad, evakuera nu. Kurnasen fick dessvärre, eller dessbättre, inte våra nya luftvärnsbatterier heller, så allt är väl på den punkten. Vi ska försöka få in lite fler fordon också. Fordon som kan använda robot för att nedkämpa fienden. Samt att vi också ska se till att det vi har i staden inte får slut på ammunition. De här två BDR-erna får också gruppera sig längs med floden för att agera främlingsspaning. Jag vill inte ha överdrivet mycket fordon i den här staden. Det är därför jag försöker skicka bort så mycket fordon jag kan. Jag överväger nästan om inte de här kanonerna ska få vara där också. Okej, killen behöver hjälp där. Uppfattat. Jag försöker... Så, då har vi det klart. De här BDR-erna kan vi faktiskt skifta i sådana fall. Se till att de sätter upp här istället. Och kanonluftvärnet kan vi vänta här. Vi skaffar in två stycken T-55 igen. Vår kära fiende verkar ha... Ja, vi får omgruppera här. Vi får omgruppera med åtminstone två enheter. Medan mina BDR-er får utföra ett distraherande anfall. En BDR har nedkämpats, men det är liksom enligt plan. Får se nu här, vad har vi för... Vi kan få till in en hawk till som också ska få anfalla trädlinjen. Fiendens fallskärmsjägare måste dessutom nedkämpas. Israeler och svenskar kommer nära. In i byggnaderna och sätta upp ett försvar nu. Nedkämpa fiendens fallskärmsjägare omedelbart. Nu är strid mot fiendens pansarskytte. Jag säger det igen, vi är strid mot fiendens pansarskytte. Svenska enheter, vänta, evakuera. Det är nog inte en bra idé att gå i strid mot fienden när fienden har luftvärn i närheten. Men våra stridsvagnar har order att gå på full offensiv så fort de ankommer. Vårt luftvärn var otillräckligt för att nedkämpa fienden. Retirera tillbaka. De här får du gruppera åt det hållet så att de har en betydligt bättre. Och vi skickar in infanteri under stöd.
Vi håller än så länge, men det är liksom allt vi gör. Fan också, Invader Sim är på vår sida, kapitulerade. Inte bra. Vi förlorade dessutom stridsvagnen, verkar det som. Jag vill hålla koll på vart... Där har vi en fientlig Eurofighter. Det kan ju vara en bait, men... Vi kör en evac på det. Jag tror inte att det är värt att försöka hålla här. Infanteriet in i stan faller också betydligt fortare än väntat, så vi skaffar lite pansare grupper som förhoppningsvis kan understödja. Fienden anfaller med helikopter här. Det var därför deras Eurofighters patrullerade så glatt över nejden. Och de där helikopterna kommer att problem för mig. Det kan jag säga en gång. Jag har inte tillräckligt med luftvärn på långa vägar för det. Okej, men han har placerat en helikopter. Intervall har placerat en helikopter där. Så. Det står i alla fall ut tillräckligt mycket av fiendens fordon, vilket alltid är en skoj, men... Vi får flytta in den här T-55 där. Och kalla in ännu fler T-55. Mitt infanteri är inte långt bort i alla fall. Och det är bra. Men det där är den billigare delen av det. Jag vill faktiskt ha den dyrare delen av mitt infanteri. Avancera och se om ni kan hitta någonting där. Bra. För att vara ett sidplan så ägnas det där planet så där jättesid. Ah, ja. Last urlastning. Och anfall genom stan. Fiendens pansarskytte har dessutom verkat välja den här den här tillfället att få ett landfall. Det är ändå rätt intressant. Vi skickar in våra de här i mitten av stan så att de kan agera förbandsreserv. Men samtidigt tänker jag också lägga på trycket här. En hel del tryck dessutom. Allt jag har här ska nu anfalla genom den här stan också. För kan vi få en eldbas där, då ligger vi rätt bra till. Stridsvagnar backa. Jag säger igen, stridsvagnar backa. Vi lägger eld på fienden. Och ni hoppar in där, ni hoppar in där. BNPs, anfall. Just nu skiter jag i princip allt. Jag behöver åtminstone bromsa det här anfallet. Det tror inte jag att jag klarar av. Men desto mer det här motanfallet faktiskt trycker tillbaka dem, desto bättre. Det är lite kul att de skjuter en hel del artilleri här, men det har inte riktigt avsedd effekt för härskapet. Jag ska se om jag inte kan få in mitt infanteri här. Så kan jag bara få in infanteriet där? Så placerar vi dessutom upp BNP-vagnarna här i ett. Så att de inte ligger i och stridsvagnen där.
behöver bara lite mera eld. Och så behöver vi också lite bomber på det här härskapet. Det är lite synd att jag inte plockade några napalmdraken. Eller eldsprutande draken. Om vi nu ska vara fintiga kring det hela. Men vi fäller på avställda punkter. Jag skiter i om jag slår mina havplan. Just nu är bomber på det där infanteriet betydligt viktigare. Bra. Vi rullar upp stridsvagnar. Okej, vi faller dessutom tillbaka med vår command vehicle. Det är inte värt att förlora command vehicle om vi inte ens har någon som försvarar det. Dessutom ger det T2:an en chans att faktiskt öppna eld mot fienden. Problemet är att nu kan fienden rycka fram här och det är inte bra alls. Så vi får täcka upp med så mycket vi kan. Vilket i det här fallet inbegriper att plocka fram tank destroyers från andra världskriget. Jag menar tank destroyers från andra världskriget. Där kapitulerade ytterligare en av våra allierade. Jag kan inte riktigt klandra honom, men vad som oroar mig är ifall jag får befäl över hans enheter. För då det är jag och Interval kvar. Vi leder inte längre, utan fienden har ett stort övertag i poäng. Urlastning. Jag ska inte placera ner ett beacon utan vi ska helt enkelt BMP här och BMP där. Vi har i alla fall tillräckligt mycket luftvärn för att det ska vara problematiskt för fienden att ta sig förbi här. Okej, fiendens artilleri är ditt mål. Ni får angripa dem där, jag vet inte vad det är. Vi kör det. Den där Harrien är med all rätt död. Min draken är också rätt död. Men det ska jag komma ihåg tills nästa gång. Hade jag bara haft napalmflyg så hade jag kunnat komma till det där betydligt bättre. Det hade jag inte tänkt. Faktum är att jag tror att jag har någon napalm överhuvudtaget. Det är ju bättre i stadsmiljön napalm. Det är en sån där sak som Limpovich har lärt sig och jag aldrig lär mig. Jag kan ha hur mycket napalminheter som helst, men jag använder dem fan aldrig. Han före mig att försöka snipa fiendens Eurofighters. Pansaret har nästan nått fram dit. Jag tar alla T-72 jag kan hitta. Fienden har massor av jakt uppe ovanför fronten. En warrior försöker gå runt. Och mina sturmisar använder precis lagom tid för att vi antagligen ska förlora det här. Det har varit en rolig match i alla fall, så det ska inte säga så mycket om det.
Fienden nedkämpar våra stormiss. Det är inte bra alls. Det är GG på det här.